Maria och Mindy shopping katastrofe. Alltså jag måste köpa den nya tröjan. Alltså Maria, kobri. Åh kolla, en kobrun. Vi faller. Varför länge? Det där gjorde ont. Varför ska du säga? Jag är krokodil! Alltså du har blivit galen, jag ser ingen krokodil här. Varför? Nej! Jävlar, det är en krokodil! Oj, råtta! Vad var det jag sa? Ha. Alltså du sa något om en krokodil, men du sa ingenting om en råtta. Råtta är fan läskigare än krokodiler. Där va? Ja, men förlåt mig då. Oh shit, har du inte upp mig? Alltså krokodilen, jag älskar dig. Men du äter upp mig vän, så nu är det dags att minnas. Ah! Hjälp Maria, hjälp! Brotta kommer mot mig, han kommer bita mig! Jag bits inte, varför skulle jag göra det? För att du är en råtta. Då inte första det slutsatser, jag är en mus. Aha, då är det lugnt. Ska du med oss upp? Ja. Klättra upp för repet. Kan jag få hjälpa er? Men Minnie, du måste åka till sjukhuset. Men jag vill shoppa. Okej, där vi går och shoppar. Råttan, ska du med?